Morgon nummer 2, dag 3 här i Los Angeles. Hur känns det? Pappa och Elis har precis och köpt lite nya kläder. Ja. Pappa har den här nya tröjan han har på sig. Superfin. Moderiktig beige. Och sen kommer Elis klädsel. Ja, nu är vi ute och går här i Los Angeles. Och det är som vanligt fint väder. Vi har med oss far och Per som är författare till Swedish Dicks. Ja, vi ska gå och äta helt. Ja. Men det är det här som är Farmers Market. Okay. Här har de ju liksom så här, ja, det är ju mat överallt. Eller kakor som är här. Så det där är liksom kycklingar. Du kan ha kebab, du kan ha, ja, jag vet inte, det finns allt här. En marknad, det är en riktig matmarknad. Vi kan oss för att käka mexikans. Och jag kommer beställa någon liten tre-tacos-grej. Nu har tacosen anlänt. Åh, oh, jädra vad gott det ser ut. Vad beställer du? Det här är en... Men beställer inte jag tacos? Jo, det här är tacos. Det där är... Men jag fick... Det är olika tacos. Ja, vi har fått olika tacos. Hur var din då? Det var gott. Vad varmt var. Det var väldigt goda tacos. De var hemmagjorda. Fram tills nu har ju inte vi vetat hur det går till när man gör så. Det här är både en resa i matens värld men också i kunskapens. Mat är kunskap. Perfekt. Elis fick inte nog av tacosarna så han ska gå och köpa lite munkar också. Och det är klart, man kan ju inte vara utan munkar här i USA. Nu är det viktigt, Elis, att du väljer rätt munkar. Ja, jag tror jag ska ta regular. Vilken allvarligt tal, vad ska man välja för dum? Grejen är, jag kan ju säga, jag vet ju inte vad man ska välja. Men jag vet ju att det de har ju olika varianter. Där en är nästan som någon gammal variant. Där de är som en sockerkaka nästan, mer än som en munk som man aldrig vill ha. Och jag vet inte vilka som är vilka, men jag vet att... Man inte vill ha den här sockerkakegrejen, och det tror inte jag det. För det är en ingen. Nej, jag vet inte. Jag försöker titta. Jag ser ingenting, men alltså, får väl se helt enkelt. Sugar. Sugar. A sugar race, yeah. Perfect. One. Vad vill du ha den med? I would like the chocolate race. Och så vad vill du ha? En choklad. Yeah. One chocolate? Yes. I'm good. Oh, okay, cool. And two coffee. Black coffee, please. Munkar. Hur känns det då att ha lite munkar i? Nej, det känns ganska... Jag vet inte. Det känns väl lite bra, tänker jag. Att få i sig lite munkar. Det är som någon vanilj. Det var sen är ju socker. Man får ju socker runt i munnen. Som ett sött sandpapper. Var du missnöjd med din? Jag var inte missnöjd. Nej. Men jag tror att du är mer nöjd än vad jag är. Var är den där restaurangen då? Eller mataffären heter? Där borta i horisonten. Välkommen in, Elis. Tack, tack, tack. Nu ska vi shoppa lite mat. Har de sparris? Jag var inne på sparris som inte var... Nej, det är bara sparris. Du som gillar det. Ja, jag hatar sparris. Jaha. Pappa är sparris. Nej, men jag vill ha ägg och bacon. Och så vill jag ha... frukt. Låter det som en bra plan? Ja, på ett sätt. Ja. Du, så här. Ansvar nu för frukt. Du får så ansvar för frukt. Clementiner. Det är fruktigt. Är det här äpplen? Åh, jävlar. Det är gula äpplen, Elis. Aldrig sett. Här. Eller ska vi köpa på bruna banan? Va? Det här är helt sjukt. De är fel färger på allting. Vad är det här då? Vart ska vi nu då? Nu ska vi gå till Farfar. Ja. Fast här borta. Oj, jag kan ta sån här. Du tar du då en ny? Nej, jag just har valt bort den. Jag vill inte ha den du valde. Okay. Jag behöver lite mer mängd än delikatess. Jag tänker just på att det måste vara så starkt ljus här inne eftersom man måste ha solglasögon inomhus. Vad ska vi äta ikväll? Din mamma. Din mamma? Min farmor.
skitsamma, han är för gammal. Jag fattar inte. Vidare mot bacon och ägg. Nej men de är ju helt sjukt stora. Är de inte det? Kolla de här vitlökarna till exempel. Vad är det här för vitlök? Den är ju enorm. Den är helt sinnessjuk. Jag visste inte att man fick sälja sprit i affär. Men gud, det är ju så. Ja men vad är, de är ju helt galna. Titta. Vadå, du får köpa sprit och, som hejvilt här. Ja. De har inte monopol. Eller staten har inte monopol på det. Det är ingen som är lite snabb här. Ja. Direkt från mathandlarstället till gymmet. Och träna lite. Och sen efter vi har varit där och så åker vi faktiskt och hämtar Erik. För han kommer med flyget. Klockan 5. Om 2 timmar alltså. Och den här gången ska vi inte komma sent för nu är jag. Vi går just nu genom grönsakslandet. Hälsa. Mot gymmet. Oh, här har vi poolen. Oh, jag visste inte att det fanns en pool här. Åh jädrar. Då ska vi hit. Vi får bada lite sen. Åh jädrar, här är det ju. Fan vad coolt. Ja, då sätter vi igång då. Okej, då drar vi. Nu måste vi hinna att Erik kommer med flyget. Hallå. Hej. Hej. Vi är tillbaka. Ni är välkomna tillbaka. Vad bra. Snyggt jobbat. Tack. Så drar vi hem till Erik. Vad sa du? Då drar vi hem till Erik. Ja, vi drar väl om en halvtimme ungefär. Vi ska duscha. Var ni på gymmet eller var han ni? Han bara, vi drar, vi måste åka om 4 minuter. Nej men klockan är 4:30 bara. Men Elis. Alltså han landar inte förrän om en timme. Nej men det som händer är, jag får veta att han har landat, att han skulle ha landat, att hans plan var försenat. Eriks. Men nu verkar det som att det inte alls är, utan tvärtom, det har kommit tidigare. Vi ska se. Ljuger Erik för dig? Nej jag tror inte han ljuger, jag tror bara att du inte litar på. Han sa att han landade i, det stämmer. Det är Köpenhamn, det är inte London. Så det är Köpenhamn. Det alltså, har han nu tagit reda på. Och om det nu stämmer, då betyder det att hans plan har redan landat. Han landade nu för 9 minuter sedan. Klassiker. Ja, ja, men då får han väl skylla sig själv lite grann. Bra inställning. Han får skylla sig lite själv. Gud vad kul. Nu ska vi få åka och hämta Erik som har landat med flygplanet. Ja, ska han få se. Eller han har aldrig varit här heller. Har han inte? Nej. Ja, men då så. Då. Det är bara du och jag. Yes. Men vad bra. Nej, men det känns bra. Det är ju typiskt. Hoppas att han inte får vänta för länge. Mm. Men det är ju bara rättvist. Elis fick ju vänta. Ja, du har ja. Faktiskt rätt. Jag fick ju faktiskt vänta en hel dag för att komma hit. Det känns faktiskt lite oroväckande att det är så mycket kö. Ja men det är alltid bilar i området. Och det känns som att vi kommer komma lite sent till Erik på grund av alla dessa köer. Men det är ju tekniskt sett hans fel för att han sa ju att han skulle komma senare. Oj, så där. Nu är vi på flygplatsen och i ett parkeringshus. Ja. Och Erik är snart här. Han är i kön. Han ringde och sa att han måste ta sig förbi alla de här. Passkontrollerna. Det var mycket bilar det. Ja, det är ju en grej med den här stan. Det tar ju aldrig slut med bilar. Det tar ju aldrig slut. Enda sättet att få stopp på det. Det är om man skulle punktera alla däcken på alla bilarna i hela Los Angeles. Det ska vi göra. Ja! Tom Bradley International Arrivals. Här kommer vårt lilla Mongo Erik komma. Har han kommit innan jag är tillbaka så kan ni vänta på mig. På damernas. Håll, fel håll. Ja, nu är han här i alla fall. Hallå. Oj. Välkommen. Välkommen till LA. Bara jag som känner mig som pensionär när jag gick ut. Vadå? Du flyger på och gick så här. Knäna var ju helt låsta. Var det? Ja. Fick du stå i lång kö? Ja, det var ju så här. Först en passkontroll. Jag bara, gud. Hur långt är det så här? Sen har du en till kontroll. Efter det. Ja. Man blir galen. Hur är det här?
Jag har aldrig varit här. Men tyckte du det var jobbigt att ställa om eller? För jag är så här. Fit for fight. Jag kan inte vara på hela natten. Ja, jag kände så också i början. Please put your bag in the trunk. Okay, and then I want you to jump in. Because I'm gonna smuggle you into the country. Oh my god, kolla. Oh shit. Välkommen hem. Vad stort du har det. Men då vill vi väl bara välkomna dig till LA då, Erik. Tack. Och så syns vi imorgon. Men vad har ni gjort idag? Nej, det får du väl se. Ja, tack. Ja, vi ses imorgon. Ja. Hej då. Hej då.